skolan. Wow. Hej. Vad kul att ni är barnstans. Det är jätteroligt. Jag heter inte Ella. De är här. Hej och välkomna. Emmy? Ella? Men vad gör ni här? Är ni hennes barn? Ja, vi är hennes barn. Aha. Emmy, Ella, det här är min bästa vän Lisa Clark. Hej Lisa. Martin, Marcus, det här är min bästa vän Jolly Millers. Hej Jolly. Ni fyra kan man hänga lite med varandra. Visst. Vad kul att ni också är tvillingar. Och att våra mammor är bästa vänner. Du, Jolly, jag... Åh, hej Lisa. Hej Jonas. Vad ville du? Jo, jag tänkte på det här med våra barn. Ja, vad är det med dem? Jag var presentet till dem. Varför? De fyller ju år snart, så har du glömt det. Jonas, det är juni, inte juli. Jag fyller den 24 juni. Det är 20 juni idag. Jonas, de fyller år den 23 juli. Just det, men vi måste ändå jobba med center. Det är ju en månad kvar. Ja, men vi har tid, okej? Okay? Så när fyller ni år då? Den 23 juli. Lägg av! Vi fyller också i juli. Fast den 28. Fattar på samma månad. Vi 5 dagar före och ni 5 dagar efter. Jag ska bara kolla en sak med mamma. Jag kommer strax. Du, mamma, jag... Vad är det? Hej Ella. Hur vet du vem jag är? Hur vet du att jag inte är Emmy? Jag har själv tvillingar. Tror du inte att jag ser skillnad på andra tvillingar? Ja, det... Hur mycket är klockan? Helvete! Mamma! Hej älskling! Vi ska gå och spela i avdelningen. Vi skulle samlas på skolan nu klockan 7:30. Och skriva en låt. Jag hinner inte äta frukost. Jag måste... Hej! Förlåt att jag är sen. Jag glömde ställa klockan och jag försov mig. Det är lugnt. Okej, Fredrika och Sofia, ni kan vara med varandra. Och Jade och Ryan. Och Emmy, du får vara själv om det går bra. Självklart. Du, Marcus. Har du hört om de här ungarna som trillade omkull hela tiden? Nej. Inte? Nej, de gjorde det för att de var trillingar. Varför skrattar du inte? För att det inte var kul. Det var ju visst roligt. Din bror är ju rolig, eller hur? Kanske det. Hej pojkar! Mamma! Du, visste du Antonia, ledare för skådespeleriavdelningen? Ja, det är jag. Det vet du ju Emmy. Jag är inte Emmy, jag är hennes tvillingsyster Ella. Ja, hej. Vart är min syster? Emmy, hon gick hem. Varför? Hon skulle göra någon viktig grej. Åh nej. Du, jag är trött på dig. Du? Trött på mig? Nej, det är nog jag som är det på dig. Du vill alltid ha uppmärksamhet. Du är ett problem. Uppmärksamhet? Ett problem. Sluta! Bråk löser inte de flesta problemen. Det är just vad Lisette är. Ett problem. Men du kan ju inte sköta någonting hemma. Bråka inte, snälla. Mina söner, lägg er inte i vårt förhållande eller vårt... Martin, vi måste säga en sak till tvillingtjejerna.
Ja, jag antar att vi tänker på samma sak. Vi måste säga att vi kär i dem. Åh nej, inte Vera och Dorek. Jag vägrar träffa dem. Det var inget. Men jag tänker inte säga något.